Adrian, hur ska ni besegra Finland här i Hartwall Arena imorgon? Vi ska spela våra spel, vi ska komma ut med den ta taktpinn direkt, men vi har visat alla de flesta matcherna än så länge. Det kanske var mot USA, vi var lite, inte direkt tog taktpinnen, men ja, vi gjorde en bra match där också, 60 minuter tycker jag. Men ja, vi ska gå ut och spela våra spel, ha den bra defensiven vi har gjort än så länge och fortsätta röra på oss mycket i anfallszon och skjuta mycket och ja, förhoppningsvis kommer vi göra mycket mål också. Vart finns svagheterna hos Finland? Jag vet inte, jag har inte kollat så mycket. Vi har lite video här idag så vi får se vart deras svaghet sitter. Men jag vet inte, deras försvarsspel har jag hört inte har varit den allra bästa. Så att, vi ska väl utnyttja det och sen får vi se på videon vad deras svagheter är så får vi gå därifrån. Vi pratar just mycket om deras backsida, att det är där man kan sätta press. Hur gör man det under en match? Ja, det vill jag... gäller att köra på vårt forechecking system som vi vill göra och försöka sätta press på deras backar så mycket som möjligt. Vi vet att de har några skickliga backar, kanske inte har allt för många fysiska backar, så att det gäller att vi utnyttjar det och avspela hårt och fysiskt och med en jäkla fart som vi har visat än så länge. Du har gjort mål i 3 raka matcher också. Vad betyder det för dig själv inför den här matchen? Ja, det betyder alltid mycket att göra mål liksom. Jag hade lite tungt att börja, men jag tycker ändå skapade mycket och ja, den här senaste matchen har pucken trillat in till slut och tycker jag skjuter mycket på mål, så att det är väl en stor grej som jag kommer fortsätta med och förhoppningsvis så kanske kommer en till. I krav förstås att producera i din roll och tittar man i Finland så har de kanske turneringens bästa första kedja. Jag vet inte om du håller med om det, men de har gjort mycket poäng. Hur ser du på matchen där och gå upp mot Laine, Puljo, Järvi och Aho? Nej, det kommer nog bli en grym matchen. Det är två grymt bra linjer tycker jag. Vi har lite mer erfarenhet än vad de har och det tror jag är en bra grej som vi kan ta nytta av i slutspelet nu när det börjar gälla också. Att vi har lite mer erfarenhet än vad deras line har. Men de har gjort en jäkligt grym turnering än så länge och ja, jag tycker vi har steppat upp oss grymt bra här på slutet och vi visar att vi kan... Matchen mot Stromsland tycker jag de inte hade någonting på hela matchen, så att det ska bli kul att möta dem imorgon.